Hej! Nu är jag utanför gymnasieskola i Växjö. Och idag ska jag träffa Svante som går bygg- och anläggningsprogrammet. Hej, välkommen. Tack. Är du som Svante? Jajamän, välkommen in. Tack så mycket. De här kan nog funka, kanske. Var är vi på väg nu då? Vi ska till plåthallen. Trevligt. Är det något du har hållit på med? Ja, i årskurs 1 så testar man på massa olika yrken. Och då testade alla i olika heter på till exempel plåt och mura och... Så här är plåtsalen. Ja, det kan man höra. Så den här låter så mycket för att vi sätter på oss hösselkropparna. Så man klipper med saxen och bara testa lite. Nu ska vi gå in till måleri. Wow, vad spännande. Men alltså, hur många inriktningar finns det egentligen? Det finns anläggningsfordon. Husbyggnad. Mark och anläggning. Måleri. Och plåtslageri. Är det här något du har hållit på med innan då? Ja, i ettan så får alla prova på att måla ett rum. Där man får välja egna färger och testa på. Det här är de som har valt måleri som yrke och då får man börja med det i trean och tvåan extra mycket. Här inne har vi årskurs 2-eleverna som sätter på att tapetsera och slipa väggar. Ja, vad spännande. Och här har vi Tindra som går måleri i årskurs 2. Hej. Hej, vad är du håller på med? Jag håller på att slipa väggen här för att vi ska sätta tapet här sen. Är det svårt? Det är lite svårt tills man lär sig. Ah, ja. Vill testa? Absolut. Ja. Vilka passar det här programmet för? Jag skulle säga att det passar för de som är lite mer praktiskt lagda än vad de är teoretiskt lagda och gillar att arbeta med kroppen mer än vad de gillar att sitta still. Vad är ni lär er egentligen? I ettan så lär man sig väldigt mycket av grunderna i de olika yrkena. Sen i tvåan och i trean så är det mer specificerat på det yrket man har valt. Ja, men kan inte du visa vad ni håller på med nu då? Absolut. Det är en lekstuga och just nu så håller vi på med takstolar. Har du varit ute på APL:en eller är det något du ska göra senare? Vi är inte ute på APL förrän i trean, så i ettan och tvåan är vi inne i skolan. Och sen i trean så är man ute halva av skolåret så är man ute på APL. Men vad har du för framtidsdrömmar? Just nu är det väl att börja jobba på något företag. Och sen jobba mig uppåt tills jag känner mig redo att skapa ett eget företag. Tack så mycket för idag, Svante. Tack själv. Det har varit superkul att få hänga med dig och jag har lärt mig massa om bygg- och anläggningsprogrammet. Kul. Men vi ses när du söker till bygg då. Ja, men kanske det. Hej då. Hej. Vill du läsa vidare efter programmet? Denna utbildningen ger dig grundläggande behörighet och möjligheten att läsa vidare på högskola och universitet. Efter programmet kan du även läsa vidare på utbildningar på yrkeshögskola och folkhögskola. Möjligheterna är ju många. Tänk bara på att olika skolor erbjuder olika program och inriktningar. Så hör gärna av dig till din studie- och yrkesvägledare för lite fler tips och tankar. Gå också gärna in på Skolverkets webbplats för att läsa mer om de olika gymnasieprogrammen.